Ska du säga någonting? Nej, jag skulle bara... God jul! God jul, Arvid! God jul, jag har också fin mössa. Vad är det för dag idag? Det är söndagsafton. Julafton. Jaha, förlåt! Oh shit! Det är en änderman. En änderman. Nederman. Jag höll på att bli dränkt här precis när jag var och sa till omvärlden att vi skulle spela in. Där då. Idag blir det lite... Vi slår ihjäl någon som julklapp. Han har tagit ett tag. Han är ledsen. Han är... Vad är onda på julafton? Alltså, tomtenit här är snälla och... Sommardvärgar. Alver. Ja. Ska vi gå och kolla på ditt paket först här? Ja. För då har jag gjort lite finurligt här på utsidan. Det här är ditt. Ho, ho, ho. Det här är ditt. Ho, ho, ho. Nej, det här är till dig. Ja, okej, men det är du som... Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Det var, tyckte jag var kul. Jag hade tänkt ta det som intro, men då får du öppna med saxen här. Okej, jag öppnar här bara. Ska vi kolla vad du har här. Very much ho. Det syns inte för mig här, för du står i vägen. Du står i vägen. Så, ja, det står där i taket, very much ho. Det tyckte jag var roligt. Den tar vi. Den tar vi så. Va, och den försvann. Okay. Vart vill du börja då? Den försvann inte. Här är den. Ah! Oh, ditt paket klarar sig. Jag ser rester under. Nej, oh, ja, det är en del i paket. Han ska ta upp. Han är din. Det är min very much ho. Vad, det sprängdes? Oh, shit. Det var lite läskigt. Så jag måste kasta i lite skit här. Jag kastar ju typ allting. Okay, nej, jag sitter fast. Inte. Det där var en udda paketöppning. Ja, okej, okay. Så kan man också öppna paket. Använd inte explosiva ämnen på julafton. Pulsen gick upp. Nej, det måste ju fixa till nyår sedan. En massa raketer. Och något rakettorn. Raketansch. Okej, okay, det kommer ut härifrån. Kommer du inte upp? Jo, snart. Ja, du ska rida upp en horse. Där kan du hoppa upp. Du släpper precis när den är. Ska jag visa? Nej, den är full nu. Nej, den ska inte vara full. Nej, okej. Okay. Varför inte det? Du ska gå och hoppa över två block. Nej, den där resten sög. Nej, den är bra. Den har ju lite HP. Och då är de snabba. Nej, det behöver de inte vara. Jo, de ska vara snabba när det är mindre HP. Nej, de behöver inte vara det. Nej, men han var snygg i alla fall, tyckte jag. Ja, det tycker jag. Ja, han var fin. In the arm of the time. Ja, det där blev ett stort hål. Det får jag laga sen. Skitsamma, jag hoppar in här igen. Så. Ja, så börjar jag i det här då. Ja. Okej, ska vi se. Jag har massa bröd här. Ja, det är vanligt bröd. Very much so. Lägger vi bort där så länge. Så har vi två golden apples. Den ena heter dunderhonung. Dunderhonung. För då, man tror att man kan göra vad som helst med dem. Inom parentes LSD. Man blir så stark, så tror man. Det är ett fishing rod, unbreaking it. Det där är 30 levlar på. Va? Det var lite, jag hade inte mer levlar så jag kunde inte göra ett level 30 alltså, igen. Alltså, det är för den vassa sidan har vi här. Ja, det där är också 30, men alltså den där är ganska bra mot zombies i alla fall. Ja, ja. Sen har vi nästan fräscha pukes. Ja, de där är jättesnabba, jag har testat dem en gång. Ja, under vattnet, ja. Ja. Byxor av märket. Hårt mot hårt. Det får man tolka hur man vill. Så den är referensen. Jag tar dem gärna. Sen har vi en vinterjacka med osmaklig färg. Jag tog den fulaste jag hittade i butiken. Den sätter vi på. Sådär, titta. Wow, vad ful du blir. Den passar inte alls ihop. En liten mössa. Varmt om öronen. Ja, den här är också väldigt bra. Du kan bo under vattnet nu, tänkte jag. För jag vill ju inte se det egentligen. Nej. Det är därför jag tog allt det här åt dig. Ska vi se. Granen klarar sig. Ja, så vill ni veta så har jag... Fyra paket och ett halvt av dem är bra. Bort, där står din häst sen så inte... Kan jag så här. Ja, det kan man göra. Jag hade staket där. Ja, bra. Så. Det hade vi planerat. Jag tar den här då. Mm. Oj, oj, oj! Längst ner i mat och hästen där. Det här är sockret, ja. Ja. Vi kan börja uppifrån då. Ja. Absolut Kid 2001. Trevligt, tack. Sen har vi en Avicis hemmaljud. Yeah. Eller, det är en jukebox. Tack. Sen har vi en, vad fan är det? Det ska stå snoddas, jag vet inte varför det står snoddas. Snoddas, det är gelas, okej.
snoddas var en artist på 50-talet. Av lite... Tvärt. Har du malt ner våra kaniner? Ja, det här finns bara två kvar. Här har vi mer valda kaniner. Sen har vi lite mer mat och sen har vi drick. Det är inte vanlig mjölk, jag vill inte dricka den. Det får ni också tolka som ni vill. Yeah. Ditt tredje ben, ja det får ni också tolka som ni vill. Yeah. Sen har vi ditt tredje öga och ditt fjärde öga. Ja, yeah. Man också tolka som man vill. Jag hade velat ha dem på item frames så man kunde vända på dem. Men... Ta det här då, ska vi så dricka den här då? Nej. Smaka bara på. Jag kan säga det. Det är många års samlande. Så, ska vi gå över till mitt packet nu? Ja, vart har du Kieran? Ja. Ja, bra. Nu ska vi öppna här. Klippa upp. Oj! Hallå! Du kan börja med. Ja, fånga den med snöret. Ja. Nej, han går in i elden. Sätt fast dem i huset. Oj, jag sätter honom här borta. Kan man sätta flera på samma pinne? Oj, nej, det kan man inte. Sätter vi han här. Jag knyter fast din hasi. Jag gör det. Jag knyter fast honom. Den här är ju ganska bra hästen, tror jag. Och Arvid la ner ganska mycket mer tid på sina paket än vad jag gjorde på mitt. Ja, jag har varit inne ett tag på servern här. Ja, jag var inne en timme ändå att slänga ihop det här. En potatis. Mindre än Arvid, tror jag. Djurskick. Säkert Niklas och Lady Cap. Oj, shit, den här var mycket grejer. Ja, jag skulle sätta dit en Aqua Affinity 1 på den, men jag fick inte för det var för dyrt. Så. Nu har jag en till julhatt. Och den är rosa också. Ja. Nu måste vi ner och testa dina skor så ska vi testa hur olika snabba vi är. Jag kan testa mina skor och min hjälm. Ja. Yeah. Vad var för grejer på den? Protection, Respiration och Unbreaking. Det är ju ganska bra att dyka mössa i alla fall. Ja. Inte så protektiv kanske. Oh, kolla, det står en... Vänta, det står en enderpojk här. Var då? Här. Vad ska jag byta med? Jag ska ta med mössan så att den inte går sönder. Oj. Slöja till det. Här. Så, nu ska vi ner och titta under vattnet här. Kolla, aj, det är ont. Det är för hårt mot hårt. Ja, det var ljust i alla fall och bubblorna går inte ner någonting. Men du är ju lite snabbare. Lite snabbare och sen har jag också... Hej. Kör du upp Niklas nu eller? Nej. De ska ju spara. Jag vet inte vart jag har den i och för sig nu. Men, men det här är inte enda paketet vi har egentligen. Nej. För i detta nu, klockan om en halvtimme, klockan 7. För det här kommer upp 6:30. För vi är ju uppe så här nu på morgonkvisten och spelar in här. Nu på julafton i morgon. Då har vi ett paket till er, eller jag mest, för det är jag som har pröjsat. Och det är en giveaway på 4 spel. 3 olika spel. Eventuellt 1/5 om man prenumererar, om jag får 100 prenumeranter innan den 24 januari. För jag har inte en giveaway. Det är väldigt häftiga spel. Ska jag säga vilka det är? Ja. Det är Audio Surf. Som man kan... Ett racingspel som man racear på musiken man lägger in. Single player. Ja. Man kan tävla mot andra också. Alltså highscore-mässigt. Alltså, ja, precis. Och sen... Du, det står den här. Det står 2 här bakom. Oj. Jag använder mitt nya... Oj! Dog han? Nej, men ditt nya svärd var bra. Ja, jag tror det. Det var lite knockback på den. Lite. Så ja. Åkte tillbaka till... Stället han kommer ifrån. Helvetet alltså. Här fortsätter vi. Det är ett spel. Och sen har vi Defy Gravity Extended. Det köpte du igår för de 9 cents som det kostade. Det var han där tvingade på mig att köpa det. Men, alltså det var 90% rea på det va? 91 tror jag. Ja, det kostade ingenting typ. Och väldigt bra för de pengarna. Det var faktiskt väldigt bra för de pengarna. Det skulle ha varit bra om det kostade 2 euro också faktiskt. Ja. Vilket det är väldigt, väldigt gammalt. Alltså det är ju såhär mysig pixelgrafik. Grafik! Det var mycket bättre än vad jag trodde. Det var väldigt utmanande. Ja, det du skulle ha sett när jag försökte spela in de minuterna till den här korta biten jag med. Ja. Mm.
Och jag satt och spände mig där. Du ska se vilken flawless run jag gjorde över de där huvudarna man ska hoppa på, vet du. Mm. Och sista spelet som är officiellt, det är Fear 3. Online? Det kan du köra både offline och online. Du kan köra co-op och multiplayer tror jag finns också. Och single player. Single player och co-op kampanjen. Det är samma. Och den är väldigt spännande. Det är ju ett skräck-action-spel, men det är mer action än skräck. Men det är väldigt bra ändå. Här låg ju Niklas. Ja. Jag tar med mina paket här. De här måste du lägga in i minneslunden där uppe tycker jag sen. Våra första julklappar på servern. Klappall. Och sen finns det ju ett inofficiellt spel där också. Ska jag säga vad det är? För då får bara de som har varit här reda på det. För jag är ju inte sån extrem fanskara så att de bara delar på alla sociala medier. Det är bara om det blir många alltså. Blir det 100 prenumeranter innan den 24 januari, alltså en månad efter att giveawayen, eller att giveawayen börjar. Alltså imorgon börjar den. Och eller, nej, idag. Idag. Det är ju julafton. Idag, ja. och det är Sanctum 2, Tower Defense-spel, first person. Det är väldigt häftigt spel, man kan köra co-op på det också. Jag hoppas på ett sätt. Jag hoppas på ett sätt att det är en 200 prenumerant, för då får vi behålla det själv. ja, men ni får ha... Vad sitter folket här och kollar för om de kollar på julafton? Det är julafton, man ska öppna paket och vara glad och slå sina syskon. Så, gå och öppna era paket nu, här då. Ja. Vi hörs i nästa video. Och det är antagligen... Jag ska försöka få slut på Splinter Cell-serien, alltså. Den har hållit på alldeles för länge. Ja. Men hoppas ni har haft en bra julafton, om det här är efter. Oj. Och hoppas att ni har en fortsatt bra julafton om ni ser det här idag. Woo! Va? Vad dodgar rätt inom benen. Vänta, jag tror inte du ska ta så mycket damage från den här, för du har projectile protection 4 eller något på byxorna. Aj. Men ja, det tog ett HP. Tack så mycket för att ni har tittat, så hörs vi i nästa video som sagt. Hejdå. Hejdå.